del salón. Och jag landade där. På fängelset. Och jag är med fast jag kör en annan match. Ja. Därför jag inte kör nu. Leon som han heter. Eller nej, jag ska inte landa där. Jag ska landa där. Om ni, alltså, om ni har Twitch konto, ja, då ska ni följa Emsla. Emsla. E-M-M-S-L-A. Oh, men nu har jag tappat bort mig. Det här är inte rätt ställe. Oh, nej. Det var dit jag ville komma. Oh, nej, nu hon äger. Bort streama. Revolver. That's good. Åh, blå röd! Nära röd. Den blå är jag. Leave a message at the tone. Today I wanted I can say anything. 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 Nothing at all. Nothing at all. Nothing at all. Jag kan inte den texten. Men ja. Den här karamellen är förstörd när jag brände. Jag kan inte godis för det kan jag. Ja, jag kan förstå det faktiskt. Leave a message at the tone. Today I want it, I can say anything. Nothing at all. Kom till mig. Ja, vi fick en victory på den nya gamemodet. Om ni inte har sett den redan så titta på den. Ja, jag dog liksom efter halva gamet. Men efter halva gamet. Ja, typ hela. Nej. Egentligen mer än halva. Legendary. Du är inte bra. Men det hade faktiskt gått, jag vet inte hur, eller inte så mega långt, men typ några minuter, eller typ några minuter hade det gått och gått. Oh, 50. Fyra. Han var inte så bra. Jag sköt en kille flera gånger. Ja. Och sen när jag hade skjutit honom med revolver så han hade typ så att han hade 48 tror jag eller något i den stilen. Ja, procent kvar så bara och han såg vart jag måste skott kom ifrån för man när man blir träffad så ser man ju det. Ja. Och kan fortsätta att loota. Så korkat. Easy kill bro. Leave a message at the tone. Today I don't think I can say anything. Nothing I saw. Oj, oh, där, jag hade nej, nej. Förlåt YouTube. Det var inte med meningen. Är du död? Nej, jag råkade skjuta mig i AR-skott när jag skulle hugga. Nu är jag bara 34. Det är 34 skott kvar. Jag ska alltid kolla här oavsett vad för att här kan också finnas en ammolåda fast det gjorde det inte den här gången.
Nej. Ja. Eller är du nära på att du dör? Oh, jag kommer dö. I am so sure. Kommer du dö? Ja. Okej, jag väntar då. Jag sitter där. Om de tycker att det är så högt, jag vill bara säga att det är mammas fel, för jag hör inte. Va? Jag vet inte. Om jag och de säger att jag... Ja, jag kommer att överleva nu också, så du bara vet. Okej, då startar jag nu. Eller match. Mm. Eller jag kanske. Men det är bara att jag driver annars. Om jag inte har legendary skit och sånt. Då. Och det är fel. Men då får du vänta. Mm. Mm, det är inte två på. Eller, 10 är ändå ganska mycket. Liksom. Ja, jag är ändå ganska lite. Du kommer höra exakt vart du gör sig nu och sånt. Bara köra. Mm. Det är bara bra. Jag ska ringa om. Det är såhär, vad fick jag mitt? Och så bara, han är en jävla svin alltså. Jag avskyr honom. Jag bara, Jag kommer göra det där. Vad heter du? Va? Oh, de har ätit. Den där kistan har inte varit där förut. De har ätit den kistan. Jag kan inte trycka på ett piss. Nej, det kan du inte. Jag kan inte trycka. Jag trycker på. Kom. Där. Så jag laddade vapen. Kan man aldrig glömma. Jag vet två ställen där de har ädat en ny kista. Ädat en ny kista. Där de har ädat så här kistor. Så jag kommer inte att ha tal med det. Två kistor, that's good. Kanske inte med gudvapen, men... Va? Nej. Hej. Jag är Tobbe. Vad heter du på PSG då? Vad har du för bild? Okay. Men vet du, kan du ringa mig när du är hemma? Okej, okay, bra. Och när du sitter i PC. Okej, bra. Hej då. Två sådana kistan nu.
fick upp. What? Dodo. Dog du eller dog du inte? Slupjus. Kan jag komma upp till? Ja, det. Kan jag komma upp till? Full här. Jag har fått två personerna. Två, jag också. Nej, jag måste hinna ta den här sista. I must take this chest. Fuck! Don't shoot me. Jaha, där. Vittentassen tagit, men... Tackar! Alla vapen laddade, that's a good day, that's a little good day. Du kan, du kan börja match. Jag håller på med match. Jaha, bra. I samma match som förut. Jag kan se en liten prick här. Ingen chans att döda honom. Hur många har du kvar i ditt team? 19. 19? Mm. Kommer räkna med mig. Titta, pappa. Två små slits, okej. Jag har full health också. Och så har jag 6 minikil och 2 bandage, så jag kommer att klara mig ganska bra, tror jag. Jag har ingen sniper. Och så har jag en blå AR. Jag har en grön revolver och 3 snipers. 3, aha just. Jag bara... Det är den där pricken som jag såg förut. Pricken, kom nu pricken. Pricken prickis. Prickiso. Prickasso no no. Pricken dicki. Message from the dark side guys. Pricken dicki nicki. Nej! Jaha. Jag trodde det var han som var på väg mot mig. Fast det är ju fortfarande nej, men... Det var dåligt. Hej teammate! Jag ska bara kolla lite sms som jag fick. Va? Jag ska kolla lite på Snapchat. Du vet. Det är det man gäller, du vet, alltså. Oj, han är ju där precis framför mig. Sniper till mig. Och Scar. Scar och sniper. Och han tittade på någon annan som jag gärna vill döda. Eller mörda, som man brukar kalla. Jag hinner inte ens att kolla på mina snaps en enda liten gång. Vad är det för stil? Jag vill så gärna ta den där buggen. Jo, vi kör såhär, revolver och sniper kör den. Revolver och sniper? Ja, men det är ja, fast på vanlig. Jaha. Uff, det skulle vara svårt. Alltså om man får. Svårt. Man kanske inte får. Inte såhär. Wow. Vad svårt. Ganska svårt. Jag tycker revolver, alltså inte mer revolver. För det är bra. Revolver, jag fick förut en kille ganska hårt. Revolver. Ja, det var dom. Jag har 3 kills, jag bara använder revolver. Bra, skjut sönder basen nu, nej. Vänta, var kom soffan ifrån? Det är ganska bra, tycker du, eller? Tycker vadå? Du? Vet du, det är 3 kills. 3 kills? Bara revolver. Ja. Eftersom jag brukar aldrig använda. Ska du och jag testa den här föräldern själv, eller vet du, ska vi testa den själva när du, eller när vi såhär, kör, när man inte får hugga något material? Nej, okej. Okay. Fast då kör vi den här, då kör, eller ska vi köra det på sniper-challenge? Sniper-challenge? Jaha, nej. Men på den här sniper-grejen? Nej, det skulle bli för mycket challenge. Jag
där blir han skadad. Jag har en auto. Ifall jag skjuter två skott i taket, då kan de komma ungefär samtidigt. Då hinner han inte backa när han blir knockad. Okej, det är 9 kvar för mig. Är det 9 kvar? Mm. 9, 3 kills, okej, jag får fan i cirkeln. Åh, nej. Jag hugger bara träden till 50. Åh nej. How bad? Det är ju en kille som försöker rocketta mig. Ja, han kommer aldrig upp. Rocketta mig. Nej, han är mina cirklar. Okej, det är fortfarande 9 kvar. Ingen har dött. Jag tror att någon har staden bakom mig. Leave a message at that phone. Today I want it, I can say anything. Nothing at all. Jag tar upp dit, men jag hade bara en shotgun. Det är så många som missar de här tiden. Titta. Okej, 7 kvar. Säkert någon som dog där borta. Där borde jag träffa, alltså. Det är mitt big boss som gör det. Då kommer du. Okej, jag har 4 skott i sniper. 6 kvar. 4 skott i sniper? Mm. Oh, vad fucking gör ni? Det är inte bra. Det var inte bra, jag vet. Jag vet att det är inte bra. Jag gillar när saker är bra. Okej. Okay. Typ som jag. Ja. Va? Ja, jag förstår inte så. Jag har följt sorg. Tja. Tja, nu är det så mycket. Och. Jag vet inte så bara att jag skrattade. Det skulle vara bra. För att det var dålig humor. Vad sa du? För att det var dålig humor. Jag vet inte om jag har dålig humor. Jag vet inte. Rättare sagt för det var dåligt. Det var roligt för att det var så dåligt. Det var så dåligt så att det blev roligt. Jag förstår inte vad det var. Fan, jag har byggt den åt dig. Vad nej, nu fan. Det finns mig. Okej, det är 4 kvar. Jag vet inte vart en är. Gör det så att det skadar mer. Vadå? Okej, det var inte. Ha! Jag skulle skratta den som Leon där. Med mig. Han hade en launchpad. What the fuck are you building this? Vad fan bygger han för någonting? What the fuck?
kör en till. Okej. Okay. Det är fyra kvar, jag vet inte. Hur många ni tar? Fyra. Okej. Okay. Och det är två som fightas nu. Ja. Och jag har ett skott i sniper, så det får jag använda väldigt snabbt. Fightas kan. Aj! Okej, det är jag mot en annan person. Fan är de? Han var verkligen galen. Jag har inget material! Jag undrar så fan vem är hellre så att det är bara... Jag suger på sniper. Jag vet. Jävla vet. Går inte att skjuta sönder träna. Det går fan inte. Jo. Nej. Inte det är bara svårt. Fy fan blev det nog. Jävla synd. Okej, jag är själv. Jag är lite nyfiken. Okej, wait, min polare är typ nyfiken. Jag kan. Nej, vad gör du? Han bara loggar ut. Då vet jag exakt vad han är. Victory! Royal! That's how you do it! Vann du på riktigt? Mm. Jag har varit med alla vittor vi har fått. Piss! Majonnäs, gurka! Han hade ingen aning om vart jag var. Yes, I am so glad to hear that I want that. Okej, okay. Hej YouTube! Ses imorgon, säger vi.